Hur bygger man ett eget larmsystem och hur programmerar man det i JavaScript? Det ska vi göra i den här videon. För att göra ett enkelt larmsystem så behöver man bara några få saker och koden bakom larmsystemet kan vara ganska enkel. Så det ska vi kolla på i den här videon. Jag kommer visa ett enkelt exempel på hur man kan bygga ett larmsystem och sen så kommer du få göra ett mycket, mycket häftigare exempel. Okej, så vi börjar med själva tekniken vi kommer behöva när vi bygger larmsystemet. Vi kommer behöva någonting som fungerar som en sån här. Just det här är en makey-makey. Sådana kanske ni har på er skola. De är små kretskort som man kopplar in till datorn med en USB-sladd. Så man kopplar in den bara direkt och då tror datorn att den har fått ett tangentbord och en mus. Så datorn vet inte egentligen vad det här är för något. Det som är coolt med den här är att man kan använda såna här krokodilklämmor. Och så kan man klämma in dem i hålen på kortet. Och om man kopplar in, det finns några olika hål på kortet som motsvarar olika knappar på tangentbordet. Så om man till exempel kopplar in mellanslagsknappen här. Det står space. Och sen kopplar man en annan sladd till jord. Och sen tar man de här två sladdarna. Och kopplar ihop dem. Då kommer Makey Makey-kortet att skicka en signal till datorn. Som datorn tror är mellanslagknappen. Och här har vi liksom grunden i vårt larmsystem. Vi kommer att koppla in såna här sladdar på olika saker i till exempel klassrummet. Och sen kan man använda sig av aluminiumfolie och sätta aluminiumfolie till exempel på fönsterkarmen så att man har en del aluminiumfolie på fönstret och en del aluminiumfolie på karmen. Och sen så trycker man ihop dem med såna här krokodilklämmor. Och om någon har stängt fönstret, då kommer kortet att skicka mellanslag till datorn. Men om någon öppnar fönstret, då kommer mellanslag att inte tryckas. Och det är så vårt larmsystem kommer fungera. Så vi börjar med att koda själva larmsystemet och sen kollar vi hur det funkar med kortet. Gå in på koda.nu och så tar vi bort den här röda cirkeln som man får som första exempel. När vi gör ett larmsystem så måste datorn kolla till exempel mellanslagknappen om och om och om och om och om igen. Och se till så att den är intryckt. Om den inte är intryckt, då är någonting fel. Så för att få den här repetitionen av om och om och om igen, då använder vi oss av en funktion som heter update. Som körs 30 gånger per sekund. Och då skriver man helt enkelt bara function update. Och sen tomma parenteser. Ny rad. Och sen måsvingar. Och måsvingar gör du genom att hålla in alt gr och trycka på 7 och 0. Om du har en PC. Men om du har en Mac, då håller du in Shift och Alt och trycker på parentesknapparna. Så allting vi lägger mellan de här två måsvingarna kommer nu köras 30 gånger per sekund. Och då är det bra att det första man gör är att man rensar skärmen. Så att man får en fin och ren skärm utan något skräp. Och sen kanske vi vill skriva ut någon schysst text på skärmen som indikerar att det här är vårt larmsystem. Så jag skriver ut en text här. Den ska vara på x-koordinat 100, y-koordinat 100, storlek 20 och det ska vara texten alarm system. Utropstecken. Och jag kan ha färgen svart på den texten. Och om vi prövar nu det här fina larmsystemet, trycker på körkoden, då står det alarm system. Okej, nu vill vi lära datorn att reagera på om mellanslag är intryckt eller inte. Och om man vill lära en dator att reagera på vad som händer, då behöver man använda ett test. Och tester är väldigt enkla. Man skriver if som engelskans om. Så if, alltså om. Och om vi ska kolla mellanslag, då trycker man keyboard.space. Det här betyder om mellanslag är intryckt. Okej, så gör vi en ny rad, måsvingar.
Och inne i målsvingarna så skriver vi någon bra text. Den kan få stå till exempel under den här alarm system. Så samma x-koordinat, x-koordinat 100. Men en lite större y-koordinat, kanske 150. Storlek 20. Och nu är mellanslag alltså intryckt. Så det betyder att, ja, säg till exempel window. Window is closed. Så fönstret är stängt. Och vi kan göra en ny rad här så att det inte blir så lång rad. Och eftersom allting är frid och fröjd, då tycker jag att vi ska skriva ut den här texten med grön färg. Green. Okej, men vad händer om man inte har mellanslag intryckt? Ja, då kan man skapa det på olika sätt. Man kan till exempel skriva en till if-sats. If. För att göra inte med programmering så brukar det vara utropstecken i många språk. Och så är det i JavaScript också. Så då skriver vi om utropstecken, alltså inte keyboard.space. Om man inte trycker på mellanslag. Vad ska det vara då? Jo, då ska det vara en text igen. Och den ska vara på samma koordinat. 100-150. Också storlek 20. Men den här gången så ska det stå window is open, utropstecken. Och det kan stå med färgen röd. Och det är allt. Det här är liksom grunden till ett enkelt larmsystem. Om vi nu prövar att köra den här koden. Då står det så här, window is open. Men om jag trycker på mellanslag så står det window is closed. Släpper jag mellanslag så står det window is open. Om vi nu tar och backar tillbaka till hur vi ska få det här att funka med ett riktigt fönster. Då tar vi våran Makey Makey, våran USB-sladd. Så kopplar vi in den i Makey Makey. Och sen kopplar vi in Makey Makey i datorn. Sen tar vi en krokodilklämma, kopplar in den i space-uttaget. Och sen tar vi en annan krokodilklämma och kopplar in den någonstans i jord. För vi vill ju ha en sluten krets. Så nu har vi mellanslag. Borde vara kopplat till de här två nu. Så om jag för ihop dem, då står det window is closed. Och om jag tar isär dem så står det window is open. Window is closed. Window is open. Eran uppgift nu, det är att skapa ett larmsystem som har flera punkter som den håller koll på. Och tänk er att det man ser, det som ni programmerar, det är någonting som kanske en säkerhetsvakt tittar på. Så det är bra om den är väl designad. En säkerhetsvakt vill ju liksom se kanske en planritning över rummet. Och veta vilket fönster som det är inbrott i just nu. Eller kanske det ska vara bilder på någonting. Ju finare design ni gör, desto bättre teknisk lösning blir det. För det är ju så att tekniska lösningar, det är inte bara kod och sladdar. Utan det är också design. Och är man duktig på design, då kan man göra ett system som många förstår och som många använder. Och det är det som är bra med ett system då. Så er uppgift är alltså att skapa ett larmsystem ungefär som det här, men med flera beröringspunkter. Och om ni vill dra långa sladdar i klassrummet, då kan ni göra det. För sådana här Makey Makey-kort, då kan man dra hur långa sladdar som helst nästan. Det funkar jättebra. Lycka till!